och välkommen till Preems raffinaderi i Lysekil, mitt i hjärtat av Bohuslän. Vårt raffinaderi är störst i Norden och bland det mest miljö- och energieffektivaste i Europa. Här borta så ser du råoljekajen och det är härifrån som vi tar in råoljan. Och den går sedan in i våra anläggningar och förädlas till olika komponenter för att sedan blandas ut till olika miljöanpassade drivmedel. Och lite längre bort här i Brofjorden så ser du bakom tankarna här vår produktkaj. Och vår hamn är Sveriges näst största och hit kommer det cirka 1500 fartyg på besök varje år. Men dit kommer vi snart, för jag tänkte att vi skulle börja den här turen med att göra ett besök själva hjärnan här på anläggningen. Och det är kontrollrummet. Så häng på! Det här det är kontrollrummet och det är härifrån som vi styr och övervakar hela anläggningen. Och här inne så pågår en ständig kommunikation mellan kontrollrumsteknikerna och alla som jobbar ute i anläggningen. Och teknikerna, de övervakar tusentals signaler från olika instrument hela tiden och varje dag. Och det kan röra sig om olika flöden, temperaturer, larm, men också olika tryck. Så det handlar om att ge rätt kvalitet, rätt kvantitet, vid rätt tidpunkt, beroende på vad kunderna vill ha. Och om kontrollrummet är själva hjärnan så är platsen dit vi nu ska, själva hjärtat. Men lyssna extra noga, för ljudnivån den kommer att vara ganska mycket högre där ute. Här i processen så arbetar allt ifrån mekaniker till rörmontörer, instrumenttekniker men också produktionstekniker. Men också många, många fel. Och en stor del av arbetet det handlar om underhåll och provtagning. Och att helt enkelt kontrollera att allting funkar som det ska. Dygnet runt, 365 dagar om året. Ja, det där det var Pelle, en av Raffets 700 medarbetare. Men vill man vara bäst så måste man ju utvecklas. Så vårt nästa steg, det handlar om att förädla ännu mer av de tyngre delarna av råoljan till drivmedel som är ännu bättre för miljön. Exempelvis bränsle som har extra låg svavelhalt. Men vi vill också få in mer gröna råvaror så vi kan ställa om tillverkningen mot biodrivmedel. Men då krävs uppfinningsrikedom och engagemang. Den här anläggningen den heter T2306 och nu kanske du undrar vad den håller på med. Jo, det ska jag ta och berätta för dig. Men jag vill bara förvarna om att det kan bli lite tekniskt. Det här är en isomeriseringsanläggning som omformar raka kolväten till grenade. Och poängen med det är att vi höjer oktantalen på komponenterna. Isomeriseringsreaktionerna sker sedan i tre seriekopplade reaktorer och de är så kallade jämviktsreaktioner. Det vill säga att alla raka kolkedjor de grenar sig inte i reaktorerna utan en viss andel går rakt igenom utan att reagera. Häftigt va? Ja, det tycker i alla fall vi som jobbar här. Men nu tar vi oss vidare till labbet så häng med! För oss så handlar det om att utnyttja varje droppe på allra bästa sätt. Oavsett om det är av fossilt eller förnybart ursprung. Och genom samarbete med olika forskningspartners så var vi till exempelvis först med att göra diesel utav rester från den svenska skogen. Och resultatet? Vår svanenmärkta Preem Evolution Diesel Plus med 50% förnybar råvara. Ja. Här på labbet så tas det en mängd prover för att helt enkelt se till att anläggningarna funkar så bra som möjligt. Men det är också här som vi kontrollerar kvaliteten på våra produkter som sen skeppas vidare ner i hamnen. Och du, på tal om hamnen. Häng med! Men du, en sak till. Glöm nu inte flytvästen. För säkerhet, det är A och O för oss. Ja, då är vi här i hamnen och det är härifrån som våra produkter skeppas vidare till våra kunder och stationer runt om i landet. Ja, till hela världen faktiskt. Men nu håller den här upplevelsen på att lida mot sitt slut. Men resan mot ett mer hållbart samhälle, det bara fortsätter. Och tillsammans med oss så kan du vara med och göra stor skillnad längs med vägen.